Jag blev väldigt glad. Kristallengalan, ja, det var väl lite si och så. Va? Men det var en kategori, det var ju så kanon. Och det var när Älska mig vann, eftersom den var så perfekt i tonträffen. Årets tv-drama. TV-drama var just Fin Bollbörs. Mm. Ska vi ta ett litet smakprov till att börja med, och sen ska vi prata med... Det är säsong 2 som det är smakprov på. Ja. Mm. Fan vad trött jag blir på att folk säger att det är inte klart. Med största sannolikhet så kommer jag inte att få några barn. Så sluta säga att jag kommer få barn. Jag vill ju börja ett nytt liv. Och jag vill att Anita ska vara glad och lycklig. Jag fattar ingenting nu. Jag drar inte in min syrra, min pappa. Vad i helvete håller du på med? God morgon. God morgon, Josefin. Det var väl trevligt att få den där kristallen. Det var skönt. För du är både författare, regissör och skådespelare i den här serien. Precis. Så det är lite av din bebis då? Eller ja, jo, men det är det ju. Absolut. Ja. Det är, sen är jag ju inte ensam med att göra den här produktionen, givetvis. Så jag har en otrolig uppbackning. Men, ja, nej, men och sen var det ju så fint motstånd på Kristallen, just i den kategorin. Så, att, så det var ju... Ja, det var något, jag tjatar om den där tonträffen. När jag såg serien så tänkte jag att du är förmodligen lika sjuk i huvudet som man själv är. Ja, jag tror det. Ja, men så kan det nog vara. Ja. Det finns, mitt i den där svärtan så finns det något så nära till garvet. Mm. Och det fick du ju fram. Är det säsong 2 likadan? Nej, men alltså säsong 2 skulle jag säga är lite... Ja, men lite mörkare. Jag tror att det är svårt när man ska göra en säsong 2 för att det finns mycket förväntningar och förhoppningar. Men jag kände lite när jag skrev ju säsong 2 medan vi filmade säsong 1. Så den hade ju inte ens kommit ut än. Liksom. Fick du beställning på 2:an redan då? Ja, precis. Medan vi filmade. Det är ju inte alldeles vanligt. Nej, nej, det var jättefint. Så att jag utgick mer ifrån vad kan jag ta karaktärerna härnäst? Mm. Och så... I säsong 2 känner man karaktärerna och då vill man liksom gå in på djupet på en gång. Så att, den är lite mörkare i den, men jag tycker väldigt mycket om den. För säsong 1, den var ljus för att alla träffade kärleken där av karaktärerna. Mm. I 2:an nu då, handlar det lite mer om att försöka behålla den? Eller när du säger att det blir lite mörkare? Ja, men lite så. Säsong 1 handlade väl om att försöka hitta kärleken och säsong 2 att behålla den. Ja. Men sen var det ju också så här, jag slutade ju ganska på topp för alla. Det gick ju så himla bra för alla. Så kan det inte vara för alltid. Det är inget kul att kolla på en hel säsong där måste det bara ju ner. Går bra. De måste ju ner i skiten liksom igen. Men du, förutom själva Kristallen så har ju väldigt många hyllat den här serien. Vad tror du att, varför tror du att så många gillar den? Nej, men alltså jag var nog inte riktigt beredd på det själv. Men jag tror att det är, som du säger, det är en ganska så här, igenkänning. Och det sträcker sig över 3 generationer och... Ja, men jag tror att det handlar ju om livet liksom, och lite vardagliga situationer och relationer. Och det är ju liksom, känner man ju igen sig i, tror jag. Jag tror också att det är, om jag får addera, en ovanligt smart dialog. Tror jag, lite osvensk dialog. Ja, men jag vet inte om det är att man själv kommer från skådespelarsidan. Att man är så himla van vid att jobba med dialog. Liksom. Jag tog in skådespelarna i ett tidigt skede och så fick de vara med och känna, är det här, skulle jag säga så här i riktiga livet? Och sen skrev jag om manusen efter hur de kände att det låg rätt i munnen. Och så. Var har du lagt säsong 2 i kronologin? För att säsong 1 slutar ju, som du sa, på topp. Mm. Sen kan det ju inte bli värdelöst veckan efter. Nej, exakt. Nej, men det här är 2 år senare. 2 år senare? Ja, så att det har liksom gått längre tid än vad du har gjort i riktigt. Det är livet. För vi filmade ju dem väldigt snabbt in på varandra. Ja. Det är fördelen att man kan bestämma sånt. Ja, det är det som är så skönt. Men du har ju 3 roller då i den här. Finns det några svårigheter med det? Att man är lite överallt? Eller är det bara bra? Jo, nej, men det finns ju svårigheter i det. Alltså för att det tar mer tid, givetvis. Mm. Men det är också lättare på ett sätt. För att när man har skrivit manusen själv så... vet man ju vart man ska när man ska upp och regissera det. Och man vet, man har väldigt tydligt framför sig, liksom, ser hur scenerna ska se ut. Och, så på ett sätt är det ju lättare. Mm. Men det kan ju bli obalans med kollegorna. Ja, alltså,
Ja, men det har inte blivit... Jag hade ju skräck inför det. Hur ska jag liksom... Ska jag nu berätta för de här människorna som har jobbat ännu längre än mig hur de ska göra? Vem är jag liksom? Men det har gått jättefint. Jag tror att skådespelare är så vana vid att så här, ja, nu är det hon som är regissör. Okej, ja, men hur gör vi då? De bara faller in i det mönstret. Ja. Men vi gör ju väldigt mycket tillsammans. Det är inte att jag liksom styr och ställer, utan jag låter dem springa ganska fritt. Men känner du framåt att du kommer att fokusera lite mer på det ena eller andra? Eller vill du gärna fortsätta att kunna mixa alla de här tre rollerna? Men det är väl det som är lite jobbigt, att man vill det. Ja. Man vill ju gärna vara med, ha ett finger med överallt. Men det beror helt på vad det är för projekt. Jag jobbar med andra grejer också, där jag kanske bara skriver eller bara regisserar eller bara skådespelar. Så att, det beror lite på. Liksom. Mm. Ska vi har en liten snutt, va? Ur säsong... Ja. Två. Vi kollar. Ta bort det sexiga ur sexet, då blir det ju ingenting kvar. Det är liksom hela poängen att man ska här, bli överraskad, upphetsad, upptryckt på väggen och bara, oh shit, vad händer här nu? Eller? Det är ju sexigaste man vet. Ja. Motsatsen till det är när man måste kissa på en sticka, vänta i 30 sekunder för att se om det är dags. Är det dags? Då går man och lägger sig i sängen, bresar, väntar på att mannen ska komma och liksom... Det är inte så jävla mycket, oh shit, vad händer här nu? Du kan ta det här. Nej, okej. Okay. Det är så skönt. Ulf? Jag tycker yrkesvalet är också kul. Den här överläkaren som är total vimspanna. Ja. Jag tänkte så här, vad kommer jag aldrig bli i verkliga livet? Ja. Överläkare. Ja, men jag kör på det då. Det verkar kul. Ta det. Exakt. Jaha, men det här är då säsong två. Och det bestämdes under säsong ett. Mm. Hur blir det, någon trea och fyra? Eller hur tänker du där? Hur långt fram tänker du? Ja, men jag har inte stängt den dörren. Men jag försöker hela tiden göra... Så gjorde jag lite med säsong ett också. Att jag, när jag skrev den så var det bara en säsong. Mm. Så man försöker fokusera på den säsongen man gör. Så att man inte liksom... Ja, men sen ska jag göra den och den och den och den. Utan att man... Nu måste vi göra en så bra säsong som möjligt, och så får vi se om det, ja, men, om det blir en trea. Man behöver inte knyta upp det på något. Det är bara flytta 2 år framåt i tiden. Exakt. Det är vad som helst har hänt. Exakt. Precis. Men det finns ett annat projekt, en film också, När jag orkar. Mm. Berätta om den. Ja, men den, jag höll på med ett annat projekt som heter Harmonica, som jag har skrivit med Jonas Karlsson. Och den blev inställd, eller framskjuten då, en vecka innan vi skulle sätta igång. Vilket var jättejobbigt på grund av corona då, givetvis. Mm. Och då, nej men då gick jag hem och var lite så här, vad ska jag göra nu? Jag kanske ska sova lite, för jag hade inte gjort det på ett tag. Det var bra. Och så la jag mig på soffan och sen så typ studsade jag upp och bara, men vänta, om vi inte kan filma så som vi brukar göra med team och skådespelare, får inte liksom träffa varandra, och då måste vi kunna filma på ett sätt där vi inte har ett team och skådespelare inte träffar varandra. Och så började jag skriva en långfilm på det temat som nu är inspelad och klar. Som du skrev på 3 veckor, var det så? Inte så fort? Ja. Som brukar ta väldigt mycket längre tid. Men jag hade en medförfattare också, ska jag säga. Så att du inte, men, ja, precis. Så du har inte sovit än? Du är fortfarande Nej, trött. Men jag ska gå hem och lägga mig efter det här. Nej, men det är så roligt. Ni vet ju hur det är. När man har kul på jobbet så känns det inte så, som att det är så mycket. Och det är väl då man ska göra det, när man har den glädjen och den orken. Ja, men man måste sova ibland. Ja, det måste man. Absolut, det är viktigt. Du, tack för att du kom hit. Kul, det ska bli att se säsong 2 också. Grattis igen till Kristallen. Tack snälla. Tack.